morgon, kära vänner. Jag har båda katterna hos mig. Sen man sover kommer han vill inte riktigt fokusera på henne. Sen har vi Siri som har vaknat. För jag behövde dra upp gardinen lite så att det kom in lite ljus här. För annars har jag beckmörkt. Och hon blev ganska arg över det. Men jag ska ta mig upp och göra fokus. Jag ska göra matcha latte idag. Så jag är ganska taggad. Jag bakade igår på livestreamen som jag hade. Så jag har ju en hel bricka här med saffransmums. Så det får bli en sån här bit till frukost. Här slösar vi inte på mat. Tada! Vi ska testa matchan för att jag har aldrig testat att göra den så här. Den där sirapen är ganska ny och jag har inte använt den så mycket. Så det var inte så sött, jag förväntar mig jättesött för de gångerna när jag haft det i mitt kaffe så blev det så sjukt sött. Så jag vågar knappt ha i någonting. Men matchan är ju ganska så här mäktig, alltså mycket smak. Så det tonar väl ner sötheten lite. Men det var ändå ganska gott. Jag hade nog kunnat ha i lite sirap till. Jag tog faktiskt en sked att äta den här med. Så den inte blir så kladdigt. Men nu är faktiskt glasyren helt ställ. Det var den inte igår. När jag smakade den. Den var söt däremot. Jag har så mycket tandvärk. Det gör så ont. Jag hade tandvärk hela dagen igår också. Jag var så här nära på att inte streama. För att jag mådde så dåligt. Men jag gjorde det ändå och försökte vara glad. Det enda som typ så här är ganska effektivt i värktablettsform. Alltså det är fucking Voltaren. Och jag har ätit upp det här gamla paketet som jag har haft. Och Voltaren säljs ju inte mer. Receptfritt liksom. Så nu är det bara så här vanliga värktabletter som fan inte funkar. Alltså igår jag åt typ ett helt paket med Naproxen. Plus hur många tabletter som helst med ibuprofen, vad heter det? Ibuprofen. Men alltså det biter inte på det. Och paracetamol är helt värdelös. Alltså det funkar inte för någonting för mig. Alltså jag är typ immun mot smärtstillande. Det är liksom så här, ge mig morfin och jag typ märker inte ens det. Jag behöver dosering för en fucking häst. Det jag hatar mest med att ha tandvärk, det är mitt humör. Jag blir så jävla arg, otrevlig och sur. Alltså det går liksom inte att kontrollera. Det är liksom så här, smärtan tar över så mycket så allting annat bara gör mig så jävla irriterad och arg. Och det är det som är det värsta. Jag kan liksom inte kontrollera det överhuvudtaget. Idag får bli en sån här riktig fixardag för att jag har så mycket grejer som behövs göras. Idag och de kommande dagarna innan vi ska liksom åka iväg och så här. Prio idag, det är att få undan disken och städa runt diskhon, för det behövs verkligen. Och jag måste ta på mina glasögon. Oj, för jag ser ingenting, men jag hatar att ha glasögon. Därför har jag typ alltid linser. Men.
Jag har börjat se en ny serie på Netflix. Så jag har den här. En helt vanlig familj. Tror den heter. Självklart så står det inte. Men jag tror den heter det i alla fall. Under tiden som diskmaskinen är igång och lite av den disken som jag har diskat torkar, så ska jag fixa lite visningsbilder och redigera lite och sådär. Herregud, den här, den var lite tung att bära hem. Jag har köpt garn för att nästa år så ska jag göra en temperaturfilt. Tyvärr hade de inte alla färgerna. Jag kommer få beställa en gång till för det var två färger som var slutsålda. Och jag fick en godis. Så vi har den här gröna nyansen, vi har den här rosa nyansen, en beige nyans. Det ska bli spännande att se hur alla färgerna ser ut tillsammans också, för jag har så här gjort en Photoshop-bild och sen så har jag så här tagit screenshots från garnet på hemsidan för att så här göra en färgkombination som jag tyckte såg bra ut. Så ska se hur de ser ut tillsammans. Vi har den här lila, sen den här typ mörk turkosa, en mörkblå, en röd nyans, en ljusblå, en annan grön nyans och sen en så här ljusgul. Jag kommer inte behöva så mycket av denna så jag köpte bara några. Och sen är det då två nyanser till, men som sagt, de fanns inte i lager så får köpa dem senare. Sen så har de rea så jag köpte 4 andra garnor. För jag tänkte jag ska börja sticka. För att jag vill börja göra egna kläder till mig själv. Och det går åt jättemycket mindre garn än att sticka. Så jag tänkte jag ska göra en tröja eller en kofta av det här. Och sen samma sak av det här. En tröja eller en kofta. Här var en till godis. Den ska jag äta. Ska vi kolla färgkombinationen kanske? Jag tänker att jag kan göra en lite mer detaljerad video på mitt lilla projekt sen. Men en temperaturfilt är i alla fall att man så här vekar en rad varje dag beroende på vilken temperatur det har varit den dagen. Jag ville liksom inte ha så här jätteskrikiga färger, men jag ville ändå att det liksom skulle vara någonting. Så jag tog lite inspiration från filten som vi redan har i soffan. Så här är lite av färgskalan. Nu fattas det ju två färger. En typ så här benvit för att separera mellan varje månad och sen en typ så här typ smutsrosa. Så det ska bli spännande att se hur den blir. Och jag valde att använda bomullsgarn för att det är mjukt framförallt. Det är största anledningen till det. Och sen också för att jag kunde inte hitta så här färger som jag tyckte om i andra garn som de hade på hemsidan på Hobby. Antingen så var de alldeles för så här, alldeles för skrika färger, eller så var det inte tillräckligt många nyanser. Nu är det dags för ett andra ryck här i köket med disken. Jag tror jag kommer få i allt som är kvar. It's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention. Jag behöver verkligen ta och vattna växterna, de är typ döende. Så ska jag i lite växtnäring. Jag tar bara en halv kork, har i och så blandar jag upp med vattnet.
Klockan är 5 nu. Jag har redigerat en massa. Har inte kommit jättelångt. Men ändå. Bättre än inget. Jag får gå upp lite tidigare imorgon och bara sätta mig och redigera på morgonen fram tills jag är klar. Och så får jag börja vlogga och göra allting jag ska efter det. Jag fastnar lite och så. Det går inte så snabbt och det är inte så effektivt. Och då är det lika bra att bara så här skita i det och bara ta det imorgon när jag är typ superstressad. Och vet att jag måste bli färdig med det, för då går det snabbare. Jag har börjat få jätteont i tanden igen. Det så här släppte lite i några timmar. Men nu gör det svinont igen. Och jag har tagit med värktabletter och sånt här. Och jag börjar känna mig väldigt trött. Och jag har inte ätit någonting. Har jag kommit på. Alltså jag är så här skitdålig på att komma ihåg att äta under dagen. Men sen. Och så har jag alarm på att jag ska äta. Men när jag är stressad och har mycket att göra så liksom så här trycker jag bort det. Och sen så glömmer jag bort det och så blir det liksom inte av. Så jag är ganska hungrig nu. Men Sebbe kommer snart hem. Han skulle bara handla lite efter jobbet. Han har köpt Brios till mig. För att jag är jättesugen på det. Jag hann även se färdigt serien. Som jag sa att jag kollar på. När jag diskade. Och den var bra. Se på den om ni vill titta på någonting. Vet ni, jag började se på den. I natt när jag inte kunde sova så började jag kolla på den. Och jag är fan med den nu. Alltså jag är expert på att se serier så här snabbt. Det är min specialitet här i livet. Hejsan! Hejsan! What's up, my beautiful? Hello. Var är Anna? Anna? Hon ligger i sin säng. Vi har såna här små syltburkar, eller marmelad, som vi inte har ätit av. Så jag tänkte jag ska testa de här på. Den här ena är fikon och den här är apelsin ingefära. Så jag ska bara lägga på lite på själva brieostbiten. Så ska jag testa och se om jag tycker de är goda. Ska börja testa den kanske. Apelsin ingefära. Mm, det var god smak. Och så fikon. Mm. Den var så god. Fikon är nog favoriten. Jag måste bli färdig med den här virkningen. För det här är ju en julklapp. Men jag har inte alls mycket kvar. Ja, det är. Så här ser den ut just nu. Jag ska bara göra några rader till. Och sen så är... Eller, den är inte klar efter det. Jag måste virka ett litet handtag och sånt. Och sen så här, sy in alla lösa kanter. Men annars efter det så är den färdig. Det är inte samma. Ja. Det är ju inte. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jag kommer ännu ut över 1000. Men de ser det konstigt. Nu ska ni få se slutresultatet här. Jag har virkat den här. Handduk, så här. Och sen så är det en sån här liten man kan hänga på. Och sen en likadan, fast en mörk brun då. Sådär. Och sen, för att matcha dem, jag tänkte, alltså det är typ kökshandduk. Man behöver inte ha det till det, men om man vill. Till det är då grytlappar, 2 stycken. Så här runda. Också en liten sån här
trull ut så man kan hänga upp dem. Men så här. Och sen då den andra. Och alla fyra liksom matchar varandra. Så det här blir ett julklappssätt. Så skönt att bli färdig med det här idag faktiskt. Jag känner mig lite stressad. Sådär. Och så har jag skrivit upp alla mått och sånt här. Och hur mycket jag virkat på varje handduk. Så jag kan göra fler. Jag tänkte även om jag så får över lite bomullsgarn. Typ efter temperaturfilten och sånt. Så kan jag virka handdukar som jag kan ha här hemma också. Eller om jag vill göra fler av dessa. För jag har mer av det här garnet kvar. Men jag tyckte mönstret på handdukarna blev jättefint i alla fall. Det vi borde börja med är att kolla så att... Siri kom hit och ville mysa. Så hon ligger där under filten. Du får vara snäll för Siri ligger där under täcket och hon får lov att sova där. Men du kan ligga bredvid. Eller hur? Hallå? Det stygnet som jag använder mig av till mössan, alltså det tar så sjukt lång tid att komma någon vart med det. Så jag har virkat hur lång tid som helst. Och det är liksom inget så här stort projekt. Men jag är fortfarande inte klar. Jag tänker så här varje kväll. Ikväll kommer jag bli färdig med mössan. Men nej, alltså det går så långsamt. Jag vet inte riktigt om jag kommer ha tålamod till att, alltså att kunna virka fler mössor med det här stygnet. Men det är verkligen så här ett evighetsprojekt. Men jag ska flytta av mig till sängen i alla fall. Och försöka vara ner lite för jag behöver sova snart. För jag ska ändå gå upp lite tidigare imorgon så jag hinner redigera. Men jag hoppas i alla fall att ni har gillat vloggen. Ni får ha det så jättebra så ses vi imorgon igen. Hejdå! Thank you.